Välkomna till Wallenstams kvartal 1 2019. 2019 är ett väldigt speciellt år för Wallenstam, då vi har precis 75 år sedan vi startade. Det var min far Lennart som startade med att bygga några villor här utefter Slottsskogsgatan i Göteborg. Det är därför vi har valt denna platsen idag, där just vi står på Slottsskogsgatan. Och en av villorna som han byggde ligger här bakom är Slottsskogsgatan 107B. Det är väldigt trevligt att få stå här vid bolagets vagga och tänka sig att Lennart startade här för 75 år sedan och byggde dessa villor. Detta kommer vi uppmärksamma på olika sätt under året i olika sammanhang, bland annat på bolagsstämman. Ja, som vanligt så är det med Wallenstam att vi bara fortsätter att leverera. Men några saker som jag vill betona i kvartal 1, det är till exempel att vi har äntligen startat Kallebäcks terrasser. Där vi kommer bygga under några år närmare 2000 lägenheter. Vilket är ett fantastiskt projekt. Jag vill också nämna Umami i Sundbyberg. Där vi har lyckats hitta en väldigt fin lösning med Convendum. Där de ska ha, dels ska de ha sitt normala coworking. De ska ha Convendum kongress med möjlighet att ta emot stora kongresser. De ska ha Convendum Big Office där de kan hyra ut med sin service till lite större kontorsetableringar. Och de har också Convendum Living där de kommer erbjuda företag också bostadslösningar. Med detta så har de gjort en helhetslösning i Umami, och för oss som fastighetsägare så känns det som ett fantastiskt koncept för våra fastigheter. Jag vill också nämna det här med Jämtkraft som vi gjorde precis när kvartalet var slut. Men det kommer så mycket regelförändringar för elhandlare så det går mot större enheter. Så Jämtkraft har vi gjort ett samarbete där de nu tar över våra kunder, men har lovat att erbjuda exakt samma service som vi själva har gjort till kunderna innan. Så att det är ett steg för oss. Men jag vill säga det att vi är fortfarande självförsörjande. Våra 66 verk har vi behållit för att kunna känna att vi är självförsörjande för oss, och de även räcker produktionen till de som hyr hos oss. Men Susanne, nu tycker jag du berättar lite mer om kvartal 1. Ja, tack. Precis som Hans säger så går verksamheten väldigt bra. Vi har ett förvaltningsresultat som är 20% bättre mot föregående år och ett driftnetto som är ungefär 20 miljoner bättre mot föregående år. Där 2/3 av den ökningen kommer från just vår nyproduktion. Vi har också nya redovisningsregler från och med 1 januari 2019, och det gäller tomträttsavgälde som ska redovisas på samma sätt som om vi hade ägt marken själva. Vilket betyder att vi får ett förbättrat driftnetto med 3 miljoner för att vi har flyttat ner tomträttsavgälden ner till finansnettot som då påverkas negativt med 3 miljoner. Men om vi tittar på räntekostnaderna så är de 27 miljoner lägre i vårt förvaltningsresultat på fastigheter mot föregående år. Vi har en snittränta som är 1,15% och det är ungefär 70 punkter lägre mot föregående år. Men ni som är uppmärksamma ser att det har gått upp något mot det fjärde kvartalet 2018. Och det är på grund av att vi har gått in i nya säkringar på räntor. Alltså nya räntederivat med en volym på 1,5 miljard. Med en årslängd på ungefär 10 år. Men det är för att säkra vår långsiktiga räntekostnader. Och de försäljningarna vi gjort under kvartalet är några styckvisa lägenheter. Men också den sista fastigheten i Helsingborg som vi har byggt. Det ligger i Pålsjö, fastigheten Mässhaken. Och totalt genererar det här en vinst på 76 miljoner till vårt resultat. Vi har också våra värdeförändringar på fastigheter som ökar med 285 miljoner för det här kvartalet. Varav ungefär hälften kommer från vår nyproduktion.
Och nu vid utgången av kvartal 1 så har vi nästan 3000 lägenheter under produktion, vilket är fantastiskt många, och de här kommer ju fortsätta generera driftnetto och värdeökningar till vårt resultat i framtiden tillsammans med våra befintliga fastigheter givetvis. Det känns ju fantastiskt roligt att så här 75 år senare när man står på Slottsskogsgatan får berätta om ett kvartal som innehåller så mycket och levererar. Framtiden känns väldigt ljus. Vi har en produkt, alltså våra hyresrätter, både de vi har men också de vi producerar, är det ju oändlig efterfrågan, inte minst med den lilla oron vi har på bostadsrättsmarknaden och produktionen som går ner på bostadsrätter, så är det väldigt trevligt att få leverera hyresrätter. Våra kommersiella lokaler som ligger i Göteborgs innerstad är det fantastisk efterfrågan på. Göteborg har en tillväxt som jag tror nästan är högst i landet. Så att det känns som ett väldigt spännande fastighetspaket vi har. Så allt detta med de fantastiska siffrorna som Susanne berättade om och den framtiden som Wallenstam har, så känns det oerhört spännande att se vad framtiden har i sin linda. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade.